Alltså jag bor i min husbil och jag håller på med börsen. Och jag tänker att jag ska kunna leva på det här. Jag tänker bli självförsörjande på börsen, tanken. Men jag tänkte att under tiden jag lär mig så lär ni er. Där jag gör en lista, en playlist, så lär ni er vad jag lär mig. Så vi lär oss tillsammans. Då börjar vi! När man blankar en aktie innebär att man säljer en aktie man inte äger genom att låna aktien av någon. Alltså du vet ju inte vem det är, så, men du lånar den utan att betala för den. Och sedan när aktien faller så kan man köpa tillbaka de här. Och blankning kallas ibland för att man säljer kort, men det har inget att göra med vilken tidshorisont man spekulerar på, utan snarare att man är kort det aktier man blankat och måste köpa tillbaka dem för att återställa sin depå, helt enkelt. Och när man, det går ju inte att blanka i alla aktier, så det gäller att hålla koll på det här, för stora företag kan ju blanka för att sen köpa tillbaka eller sälja tillbaka, och då blir det stora förändringar i aktien. Det här har jag inte lärt mig ännu, så det, men det är bra att veta om att en del aktier så sker det blankning i. Så håll koll på det.